Kan du berätta, vad är tjusningen med jakten för dig? Det är skogen. Skogen, en frihet och kamraterna som du ser här i bakgrunden. Så jakten, den kommer väl kanske för min del i andra hand idag. Jag kommer hit för att träffa mina kamrater sedan 60 år tillbaks en del. Och sammanhållningen, den är A och O för våran del. Vi har en enorm sammanhållning, det tycker jag.